Nu får vi besök. Ska båten mätas in? Hej då! Då är vi inne i Shelter Bay Marina och har tankat efter mycket om och men. Här är det en tankbåt som kommer och den var ute på uppdrag. Men nu har vi också fått en plats. Och Sivert har till och med fått vara och tittat på platsen om han tyckte att den var bra. Ja, de är väldigt supertrevliga här, personalen. Plats i marinan. Och jag måste ändå få visa det här, tycker jag är himla lustigt. När man tankar så tappas det upp två stycken flaskor med diesel. Där det står vårt namn som vi har signerat båda de här flaskorna. Så det är provexemplar av diesel. Och det innebär att om det händer någonting med stämpel och allting. Händer någonting i kanalen så kan vi inte skylla på att vi har tankat dålig diesel. För då finns det bevis på att det här är prima vara. Jag tycker ändå att det är ganska lustigt. 8,70 liter. Ja, 8,70 kostar i alla fall dieseln som vi har betalt här. Så att så funkar det här när man tankar. Nu är det liksom bara om man skruvar den här så vrider på den. Men det blir ju ja, men du behöver inte göra fler gånger. Nej, nu är det färdigt. Ja. Men vad bra, då har vi uppfyllt kanalbolagets bestämmelser om signalhorn ombord. Just det. Vi har varit på Citibank. Alla nöjda och glada. Oh, sorry. My name is Sivert. I made my payment for a canal transit today. Can you please confirm that you have received? Tuesday the 18 February if possible. Okay, thank you very much. Ja, men vad fan, transit day. Vi skålar så här. Ja, vi gör det. Transit. Transit. Får det transit. Då är nästa steg att få tag i lite line handlers. Och enligt reglementet här så behöver vi, förutom mig och Sivert, behöver vi tre personer ombord under kanalfärden. Och de här line handlersarna kan vara andra seglare eller backpackers. Så att här på den här sidan så läser vi på om hur vi ska försöka få tag i de här. Och vi har fått lite kontaktuppgifter så nu är det dags att börja skicka lite meddelande. Här är våran hög med däck och våran hög med rejäla linor. Och då kostar det alltså typ 900 kronor att hyra det här. Som hittat. Det här är också en av de sysslorna man måste göra när man ska gå igenom kanalen. Man måste ha en jäkla massa mat.
eftersom vi kommer att vara väldigt många ombord några dagar där. Så matlagning in the making. I have a scheduled transit till tomorrow. Can you please? It's Major Tom. 600. Okay, that will be fine. We will be ready. Okay, thank you. Klockan 3. På morgonen. Ja. Och så skulle man kontakta Cristobal Signal ja. Station att man är på plats. Ja, eller? Precis. Så får man vänta i alla fall på den där advicen. Men... Ja, vad får jag inte göra där? Yes. Då ska vi se, vi har bokat tid och vi har haft båten inmätt och vi har betalt och vi har det på banken och vi har konfirmerat och fått en tid och vi har hyrt liner och vi har fixat linehandlers och vi har handlat mat och lagat mat och vi har kontrollerat tiden. Ja, men vad spännande, är du taggad? Ja, ja? Absolut. Ja, då får vi hoppas att det blir snabb och smidig färd. Ja, det får man hoppas. Ja, bra. Mot kanalen. Ja.